Vem är jag och vart tillhör jag? Jag gissar att den frågan har någon gång ekat i ditt hjärta. Och jag skulle nästan påstå att den frågan finns inom oss alla. Ibland är vi medvetna om den, ibland är vi inte medvetna om den. Men vad är det som egentligen identifierar oss? Vad sätter du din identitet i? Vad är det som gör dig till den som du faktiskt är? Om man inte har ställt sig den frågan så brukar man ganska snabbt märka vad som man har satt sin identitet och värde och tillhörighet i när saker och ting börjar skalas av från ens liv. Om någonting helt plötsligt försvinner ifrån ditt liv och du märker oj, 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 nu känns det jättefattigt här på min insida, eller frågan då dyker upp, vem är jag utan det här? Då kan man vara ganska säker på att det är det kanske som man har satt sin identitet i. Vi är ju någonstans ganska duktiga på att sätta vår identitet i yttre saker eller omständigheter. Det kan vara sånt som ditt arbete kanske. Ja, men jag är sjuksköterska, jag är rörmokare, jag är pastor, vad det nu är du kan vara. Kanske vi sätter vår identitet i relationer. För vi är ju inte, du har säkert hört uttrycket no man is an island, ingen människa är en ö, ingen människa lever bara liksom i sig själv, utan någonstans så finner vi lite vilka vi är utifrån vilka vi relaterar till, vilka jag har runt omkring mig. Men ibland så får de där relationerna jättestor plats i ditt och mitt liv, så jag sätter hela min liksom vem jag är utifrån vad jag har för relationer runt omkring mig. Utifrån om jag är gift eller inte gift. Utifrån om jag känner den här personen eller om jag inte känner den här personen. Vi sätter vår identitet ofta i liksom social gruppering. Kanske i vilket intresse vi har, vilka planer vi har framöver, våra kalendrar. Nationalitet kanske. Vi har så många yttre grejer som vi väljer ibland att identifiera oss med. Och de här är ju inte oviktiga, de här sakerna, men frågan är bara hur stor plats får de här i våra liv? Vi vet ju alla att vi har gått igenom en väldigt speciell tid det här året som ligger bakom oss nu med coronapandemin. Och väldigt mycket i våra liv har skakats i den här tiden. Mycket av de här yttre omständigheterna som vi ibland sätter vår känsla av identitet och värde och tillhörighet i och som vi förtröstar på. Många av de grejerna är ju faktiskt de som har skakats nu under det här året. Många människor har blivit av med sina jobb. Relationer har påverkats i allra högsta grad. Vi har fått uppleva liksom karantäntider, social isolering och social distansering, och ensamheten har gjort sig otroligt påmind i många människors liv. Så de här relationerna som har varit så viktiga för mig och som har identifierat mig kanske till viss del, helt plötsligt så finns kanske inte de där på samma sätt. Så den här frågan, vem är jag och var tillhör jag, tror jag har väckts mycket mer i våra hjärtan i den här tiden. Känslan av ensamhet, känslan av utanförskap, känslan av vilsenhet. Var ska jag ta vägen någonstans? Den frågan bubblar helt plötsligt upp till ytan och blir jobbig att hantera för oss. Men jag tror så här att den här känslan av vilsenhet eller den här känslan av ensamhet, vissa av oss har fått möta den under den här tiden när saker och ting har skakats, men vissa har levt i den länge, kanske hela sina liv, och känner att de letar efter vart har jag hemma någonstans? Vem älskar mig? Vem är jag? Var är mitt syfte? Vart är jag på väg någonstans? Den här känslan av utanförskap kanske, av att inte riktigt passa in, av att inte riktigt tillhöra det som är normen i samhället. Kanske du aldrig har kunnat jobba, kanske du kämpar med någon sjukdom som gör att du faktiskt inte kommer in på arbetsmarknaden. Kanske du kämpar med missbruk, kanske du har kämpat med psykisk ohälsa eller fysisk ohälsa.
så många olika saker som kan påverka. Kanske du tillhör en generation som har invandrat till Sverige och har svårt att hitta in med språket och därför inte riktigt kan känna tillhörighet. Och frågan är, vem är jag här nu liksom? På den här platsen. Jag inte kan identifiera mig med mitt folk hemma längre. Sen finns det vi som kanske till synes har allting på ytan. Alla de yttre omständigheterna är på plats. Men ändå så ekar ensamheten där. Ändå så ekar känslan av vilsenheten där. Den här känslan av ensamhet är skrämmande vanlig. Ibland synlig, ibland maskerad. Så finns det en som heter Jesus som är mästare på att närma sig och möta människor som känner sig lite vilsna. Som undrar vilka de är, som undrar vad i hela fridens namn gör jag egentligen på den här planeten. Vi ska läsa om en sån berättelse ifrån Bibeln när Jesus möter just en sån person som jag tror lever lite med den frågan i sitt liv. Och den berättelsen finner vi i Johannes evangelium och i kapitel 4. Jesus är på väg tillsammans med sina lärjungar från ett ställe till ett annat ställe. Och på den här vandringen då så blir han trött och han tar vägen genom ett område som heter Samarien. Och då står det så här. Han kom till en samarisk stad som heter Sykar, nära den mark som Jakob gav till sin son Josef. Där fanns Jakobs brunn. Jesus, som var trött efter vandringen, satte sig där vid brunnen. Det var omkring sjätte timmen. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa till henne, ge mig lite att dricka. Hans lärjungar hade gått bort till staden för att köpa mat. Den samariska kvinnan sa till honom, hur kan du som är jude be mig, en samarisk kvinna, om något att dricka? Judarna umgås nämligen inte med samarierna. Den här kvinnan, det första som vi kan reflektera över med henne är att hon går och hämtar vatten mitt på dagen. Mitt i stekande solen så går hon till den här brunnen när ingen annan går till brunnen. De andra kvinnorna har förmodligen gått tidigt på morgonen medan det fortfarande var svalt. Men någonting gör att hon inte riktigt tillhör den gruppen utan hon får gå ensam till den här brunnen. Och det är förmodligen ingen rolig liten promenad som hon behöver göra där mitt i stekande solen, mitt i ensamheten och kanske känsla av utanförskap. Kanske var det så att hon gick där med frågan av vem tillhör jag egentligen? Vem älskar mig? Vem välkomnar mig? Vem är jag? Och så möter hon då denne Jesus. Jesus vet att hon precis som alla människor bär på den frågan. Och längtar efter att bli älskad. Hon längtar efter att ha ett sammanhang där hon får tillhöra. Hon längtar efter att bli mättad på sin insida. Hon är törstig. Och passande nog så sitter de vid en brunn. Och att börja prata om törst och vatten blir en väldigt lämplig liknelse för Jesus för att komma åt det som är kärnan av problematiken i det som hennes hjärta bär. Och då så läser vi vidare, då står det så här. Jesus svarade henne, om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig, ge mig lite att dricka. Då skulle du ha bett honom och han hade gett dig levande vatten. Hon sa, Herre, du har ingen kruka och brunnen är djup, så varifrån får du det levande vattnet? Är du större än vår far Jakob? Han gav oss brunnen och drack ur den själv, likaså hans söner och hans boskap. Jesus svarade henne, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten som jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten som jag ger blir en källa i honom. Med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa till honom, Herre ge mig det vattnet så att jag slipper bli törstig
och gå hit och hämta vatten. Sen händer något väldigt intressant här när vi fortsätter att läsa. Då säger Jesus så här. Han sa, gå och hämta din man och kom hit. Kvinnan svarade, jag har ingen man. Jesus sa, det stämmer som du säger att du inte har någon man. Fem män har du haft och den du har nu är inte din man. Det du säger är sant. Kvinnan svarade, herre, jag förstår att du är en profet. Våra fäder har tillbett på det här berget, men ni säger att platsen där man ska tillbe finns i Jerusalem. Jesus svarade, tro mig kvinna, det kommer en tid när det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe fadern. Ni tillber vad ni inte känner. Vi tillber vad vi känner, eftersom frälsningen kommer från judarna. Men det kommer en tid, och den är redan här. När sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. Sådana tillbedjare vill fadern ha. Jesus första respons här till henne är att han säger, gå och hämta din man. Och kvinnan svarar, nej men jag har ingen man. Och så uppdagas det då, för att Jesus vet, känner allt om henne. Att hon har haft fem män och den som hon har nu är faktiskt inte hennes man. Och han trycker på det som förmodligen kanske var den ömmaste punkten i hennes hjärta. Den allra ömmaste tån. Vi vet inte exakt varför hon hade haft fem män och den som hon har nu inte är hennes man. Det förtäljer inte den här historien, men kanske hon hade blivit änka, eller vi vet inte vad, hur de här männen hade behandlat henne, vad som låg bakom det. Om hon hade för vana att bara hoppa från en till en annan. Men förmodligen, oavsett vad anledningen var, så var det här den största skamfläcken i hennes liv. Det som hon inte ville att någon annan skulle veta. Men Jesus ser, och han vet anledningen också till varför det var på det här sättet. Kvinnan, hon har försökt att släcka sin törst. Hon har försökt att finna svaret på, vem är jag? Vart tillhör jag? Och hon har försökt släcka den här törsten genom att, billigt talat nu, dricka ur andra brunnar. Brunnarna i hennes fall var en massa olika män som hon hade gått till för att försöka finna svaret på den här frågan. Jesus i sin vetskap om det här säger, jag ska ge dig ett vatten som gör att du inte kommer att törsta mer. Det här vattnet ska bli en källa till liv på din insida. Du behöver inte längre gå och dricka från en massa andra brunnar för att försöka möta svaret på den här frågan och släcka den här törsten. Kom till mig, jag är det levande vattnet. Oavsett hur mycket andra yttre grejer du försöker söka i för att finna svaret, så kommer det aldrig att släcka din törst. Du kommer bli törstig igen. Men jag kan släcka den där törsten. Han har tryckt på den här ömma punkten i hennes liv. Och där står hon på något sätt helt avmaskerad. I transparens. Fullkomligt sårbar. Och där möts de. I den sårbarheten. Och de börjar prata om tillbedjan. Hon går in på de yttre omständigheterna av tillbedjan och säger, ni säger att det är på det här berget, men vi vill tillbe på det här berget. Men Jesus drar tillbaka hennes fokus till att tala om för henne att det handlar inte om de yttre omständigheterna. Det handlar inte om ett trossystem här. Det handlar inte om att du bara ska anta en massa sanningar. Vet du vad? Det handlar om att Fadern söker ditt hjärta. Han söker tillbedjare, inte först och främst tillbedjan, utan tillbedjare. Han söker dig. Så mitt i hennes sårbarhet, mitt i hennes brustenhet, mitt i hennes transparens, där blir hon inbjuden in i relation. Där finns det någon som säger till henne, du är välkommen. Här kan du få tillhöra. Här kan du få ha ett hem. Här är du älskad. Kom och ta emot av det här levande vattnet som jag har att ge dig. Och låt det få bli den här källan i ditt liv. Vilka brunnar har du gått till för att försöka släcka din törst?
Vilka saker har du vänt dig till för att finna svaret på den här frågan? Vem är jag och vart tillhör jag? Kanske du är som den här kvinnan som för första gången nu, att det går upp för dig att Jesus är Messias. Han är svaret. Han är det levande vattnet som jag behöver i mitt liv. Om det är du, spring in i hans famn. Han söker ditt hjärta. Kanske har du vetat om länge att Jesus är Messias. Men ändå gått till andra brunnar och försökt släcka din törst. Då inbjuder han dig igen att komma och dricka av det levande vattnet. Kanske är du en som redan lever i det här överflödet, men gå då och ge det vidare till någon annan. Gör som den här kvinnan gjorde, som man läser sen i fortsättningen av berättelsen. Hon springer tillbaka till sin stad för att berätta för sitt folk om denne Jesus. Oavsett vilken av de här kategorierna du tillhör, så står han där med öppen famn och väntar på dig för att få vara den som mättar dig och släcker din törst. Du kan få bli hans, du kan få tillhöra honom, du kan få vara hans barn. Du kan få vara en tillbedjare av honom som inte sätter ditt värde och identitet och tillit i andra yttre omständigheter, utan till honom. Han vill ha hela din förtröstan. Och när vi lever på den platsen så gör han oss till sådana som får springa tillbaka och berätta för dem som vi känner om att det finns en källa med levande vatten. Jag vill be tillsammans med dig, och om du för första gången vill ta emot av det här levande vattnet, stäm in i den här bönen. Be den med dina egna ord, fast be den högt tillsammans med mig också. Och du kan ringa det här numret som finns där. Det finns folk som vill be tillsammans med dig om du vill ha hjälp att bli ledd fram till Jesus, eller om det finns ett annat bönämne som ligger på ditt hjärta. Men Gud, jag tackar dig att du är källan med levande vatten. Du är den enda som kan släcka min törst. Jag vill inte dricka från massa andra brunnar. Jag vill inte söka svaret på frågan vem är jag och vem tillhör jag i någonting annat än i dig. Så jag vänder mig till dig nu med allt vad jag är, med allt vad jag har, och tar emot det som du har att ge mig. Förlåt mig för att jag har vänt mig till andra källor som bara har varit tillfälliga, som har gjort mig törstig igen. Jag väljer nu att ta emot dig som är det levande vattnet. I Jesu namn. Amen.